Goder lördag eftermiddag allihopa. Här har ni TV Tim Sweden och Jimmy Hendrix. I ett soligt Falafel City sitter jag här i min lya. Och har till min förtvivlan sett United förlora borta mot Everton. Men den förtvivlan släppte jag ganska snabbt. För jag håller ju inte ens på United. Jag håller ju på Leicester. så Who cares? Nu vet jag inte igen om ljudet försvinner här i mina lurar som jag bara har en i. Men det lät så. Men i sådana fall blir det ljudet i mobilen som gäller idag. Jag vill börja med klassiskt tackande. Tack alla ni trevliga människor som prenumererar på min kanal. Som jag stötte på igår på stan, i kön, in till kasinot där nattklubben stänger live höll hus igår. Det var flera stycken som kom fram och kramade om mig och hälsa och sa att de tyckte så mycket om min kanal. Det var en härlig man, han sa det... Åh, tjena TV Tim Sweden, min son gillar dig. Och då sa jag någonting i stil med... Vilket snack, det är ju du som gillar mig. Skyll lite på din son. Det var en annan som sa någonting om sin son, det trodde jag lite mer på. Sen har jag ju då nära vänner som vi vet följer mig här i Malmö som jag fortfarande inte kan, vad ska vi säga, känna sig väl till med min hemska jordbrodialekt från södra Stockholm. Men det är så att så här har jag låtit fram och tillbaks skånska och sån här halvöverdriven jordbranska som det då blir i har ingen. De låter ju såhär, nej, inget säger allihopa. De är värre. Än de värsta, såhär. det är när Jag försöker hålla det hyfsat normalt. Men det är väldigt mycket typ och liksom och lite såhär snorunge TikTok-språk. Det blir då av den anledning. När man pratar skånska så här, då blir det först lite att Man ska skoja. Men om man inte gör det jag bara snackar som jag gjorde igår, så kom det fram folk till mig och sa såhär, men vad fan, så kan du inte snacka. Du måste snacka stockholmska. Du låter inte klok. Så. Så jag, så jag vet inte liksom. Men eh, har man eh, personlighetsklyvning, och man är både Tim, Timpan och Timoteus, då kan det lätt hända att man blir förvirrad. Eller <här> vad vi ska kalla det. Så nu till exempel, jag är så förvirrad så jag vet inte vad jag ska göra. Hur ska, jag, <här> ska jag fortsätta prata så här som jag gjorde hela kvällen igår och har gjort hittills hela dagen? Ja, det kan jag väl göra lika bra. Så alltid stör någon. I alla fall, Anna är på väg hit. Vi ska ta det lite lugnt här på eftermiddagen. Sen ska vi ner och käka middag på, ja, det blir något ställe här runt Möllan faktiskt. Det var väldigt trevligt på Stängelive Live igår på Casinot. Vi, vi kom dit, vi checkade in efter en härlig middag på stan. Vi var på Tap Tim faktiskt. Tap Tim, i mitt tycke, lätt en av Sveriges bästa Thailändska restauranger. Magnus Uggla och en massa andra kändisar har varit där mycket. Eh, många artister som går dit och käkar när de är här nere på turné och, och gästspelar på olika ställen. Tyvärr har det inte varit så mycket av det under pandemitiden men eh, det var väldigt mycket band, artister och skådespelare som gick dit. Vi har med jättemånga bra tegrestauranger i Malmö faktiskt. En annan eh, heter Green Mango på Färsens väg. De flyttade dit för något år sedan eh, från eh, Möllan. <tryck> eh, ja, de fick en större lokal helt enkelt. Um, det var väldigt uh, fiffigt gjort där igår tycker jag. De hade ju då två DJs, varav båda är mina vänner. Tack för igår, om ni såg det här. Jocke Horrox och Anders Cederholm. Ni skötte era jobb utmärkt som alltid. Perfekta låtval. Ja, det var lite mycket mixversioner där uppe tyckte jag, i danssalen. Det är ju sådana old school nu disco freaks som liksom dansar till. Born to be alive och Hot Stuff och Billie Jean och sånt. Och då vill vi faktiskt höra originalen. Vi vill inte höra housemixer på de låtarna. Tycker jag. Det tycker jag. Det tycker jag. Högt i tak, alldeles för ljust, kan jag känna. Eh, blyga, folk vågar inte hångla. Än ja, en meter det. Lite för lite hångelsoffor, om vi nu ska jag gå in på det spåret. <laughs> men det var väldigt trevligt. Men eh, ljudet var dåligt. Men jag tror att akustiken där inne funkar inte på det här sättet så... Ni ska nog testa ljudet grabbar, lite mer nästa gång. Jokis spelar då nere på golvet i själva kasinot. Där har de ju DJ då på helgerna som spelar lite sådär lagom högt. Folk är mest intresserade av maskinerna och blipp blipp och roulette och poker och sånt där Jag vann faktiskt x antal lappar igår på rouletten. Det var jäkligt kul att mina nummer gick in igår igen. Jag fick en mail av en kille här som sa att han hade ett speciellt system på kasinot i Malmö på rouletten. Ja, roulette överhuvudtaget kan jag tänka mig. Då får gärna berätta vad det systemet är. För jag har alltid hävdat att det finns bara ett system på roulett. Ekonomisk uthållighet. För ju längre du spelar, desto mer vinner du. Så är det faktiskt på rouletten. Har du råd att ligga 5-10 000, 000 minus, så går du lättare hem med 20-30-40 000 än om du spelar för 2 000 och förlorar den och sen skiter i det. För du måste vänta in dina nummer. <coughs> för att dina nummer ska komma på roulett så kan man inte byta nummer. Man måste spela de numren som inte kommer. För de kommer. Förr eller senare. Igår var det en kille, han gjorde en sån jävla drömplatta. Det var min dröm, jag har aldrig sett något liknande. Ung kille, 35 år, stod där med sin snygga tjej. Lägger tusen spänn på nian. Tusen spänn på linjen, alltså åttan, sexan, tolvan blev det va? Och någon jävla, och så den elva, alltså ett snår så blev det nio, nästan hundratusen. Sen lät han den stjärnan ligga, de 5 000 lät han ligga, så blev det fan 6, han fick en 17,5 till. Sen gick de hem vad jag förstod, jag såg inte då sen. Det är helt utmärkt, helt utmärkt. Jag spelar bara 0, 2, 5, 8, 11, 24, 21, 31. 31, 21 är en prinsplatta, 31, 21 som jag nämnt innan. 24, det var ju Tony Sopranos, ni som har sett tv-serien Sopranos. Han lirar alltid 24 på rouletten. Och 0, 2, 5, 8, 11 är bara på. Nollan är bara för att det ska vara nollan. Nollan bryter alla mönster. Låg, mellan, hög, vänster, mitten, högerspalt <hör> och färg. Den förstår precis allt. Så att nollan ska man aldrig, aldrig, aldrig aldrig missa. Sen finns det en annan grej man kan göra. Man kan lägga till en grej på roulett om det nu är någon som är ser av det. Bortsett från att spela sina standardnummer, som inte ska vara för många. I mitt fall är det då 0, 2, 5, 8, 11. 31, 21, 24. Jag har åtta standardnummer. Vad man kan lägga till om man har tjockt med marker, det är att alltid lägga det numret som det precis blev. Ifall det inte blev några av dina standardnummer. Varför det? Ja, det kan ni räkna ut va? Då kan man inte missa ett dubbelslag. Det är fullständigt omöjligt att missa ett dubbelslag och ett trippelslag, för man låter oftast marken ligga kvar också. Så när det dubbel, trippel, fyrling, då har man fett med lovor om man alltid lägger på det numret som blev. För det blir alltid dubbelslag på alla bord då och då. Rätt ofta faktiskt ibland. Så vi gick upp och ner där, nattklubben, restaurangdelen där uppe, Jag träffade massor med vänner. Jag och Jenny då, alltså Annas kollega och vän från jobbet, <coughs> och Ivan. <coughs> vi sa det, det är inte klokt vad litet Malmö är. Alltså man kände hälften av människorna då, det var ändå var pers nästan på Stäng och nere i kasinot där känner man inte så många för det är mest är Det var en rätt så bra ordning på läget igår. Min eh, halvkusin kan vi säga. Hans fru är ju, ja hon är, jag vet inte om hon är barchef men hon är lite halvchef där på kasinot. I restaurangdelen eller så är hon ansvarig för någonting. Hon eh, jobbar i baren igår. Det var trevligt att träffa henne. Och eh, hacka en annan snubbe som jag känner väl där. Han jobbade uppe på själva festdelen. Varför pratar jag så mycket om detta då? Jo, det här var liksom ändå det riktiga Sverige. Det här Sverige att, vad ska vi säga, det var svenskar på Stäng om det står vad jag menar då. Skåningar och lite folk från hela Sverige. Av de som bor i Malmö eller jobbar i Malmö och känner till det här stället. Stäng kör jag även i Göteborg. Jag vet inte om de kör i Stockholm, i Göteborg i alla fall. Så att det, det kändes liksom trevligt och tyvärr är det ju så att det behövs med det här med vakter och ja, väktare, vakter. För att hålla ordning på grejerna. Men man känner sig ganska trygg på ett statligt kasino, det måste jag säga. Så det, det är en fördel i alla fall. I det här samhället, att det fungerar bra där tycker jag. Ehm, Blygeman, Ygeman, är en skam för Sverige. Det behöver inte jag tala om för er, det vet ni redan. Att överhuvudtaget på Twitter, som jag såg nu, gå ut och jämföra, liksom, ta en gammal bild på Åkesson, Jimmy då, som är från 2010 någonting, som en svar. Han sa ju själv, att det borde skämmas, sa han till Blygeman. Det där med rysskopplingar och annat, liksom. hur kan man sänka sig så lågt? Så jag var tvungen att retweeta den och skriva att du har varit med och förstört Sverige i sju år. Du ska väl skämmas att du överhuvudtaget säga någonting. Gå ut på stan och se hur det ser ut på riktigt i Sverige. Som Jimmie sa på riktigt. Ja. Jo, <coughs> jag kommenterade en, en sak till Kristoffer på Swexit idag. Som, ja, jag skrev det så tydligt så han tog det ju bra. Vilket jag också gjorde med hans inlägg på sin kanal. Jag blev bara lite så att jag ville göra klart det när han sa att TV-Tim Sweden har sagt att SD måste ha en plan. Det finns ett skäl säkert till att varför de beter sig som de gör och att de inväntar säkert rätt läge att aktivera sitt riktiga partinnehåll och då bli ett stabilt oppositionsparti så att vi vill rösta på SD. Jag sa det till Christer, det stämmer ju fram tills för kanske en månad sedan, drygt en månad sedan, så har ni ju märkt själv att jag har börjat svänga lite där mot AFS. Egentligen svänger jag inte mot AFS, jag svänger mot att inte rösta alls, alls, om jag ska vara helt ärlig. Jag menar bara på att SD kör saker nu som de inte gjorde innan. De är en del av alla de här etablerade partierna. Som österna och Håkan Bergmark också såklart och tydligt sa att vi måste få bort allihopa. Även Johan Widén, Sara och i utlandssvenskan tror jag. Men jag förstår inte hur. Alla de här drömmarna om att oh, vi ska rensa ut riksdagen, vi ska få bort alla partier. Jag förstår känslan. Men samtidigt känner jag, varför ska vi sitta och säga det? För det kommer ju inte att hända. Det kommer ju verkligen inte att hända. Som jag förstår det, jag är inte så jättekunnig om de här bitarna med riksdagen och lagar och regler. Och jag vet att eh, Socialdemokraterna inte gjorde något olagligt när de satte dit maggan och så va. Det går till det så om någon hoppar av som partiledare. Nu hoppar ju hon eh, brunblåskjortan, eh, hon, eh, ja, sumpidumpi hoppar hon ju av va. Och då kom in en annan där, hette han Joakim. Det var rätt så kul det här med SVT, såg ni det? <går> SVT, så skam de är alltså det, Jag ska verkligen ta och snacka med några på SVT som jag känner, eller att känna när där, för att det här var så skamligt alltså. De står verkligen och eh, ifrågasätter då valet av partiledare inom Liberalerna. Typ säger ja du är en vanlig svennebanan. Fattar ni? Att journalisten på fullt allvar sa det, från SVT. Ja, du är ju en svennebanan. Som att det skulle vara fel i Sverige att ha en vit medelålders man som partiledare. Hur fan långt har det gått då? Alla såna här tecknade filmer, allt Disney, allt nytt som, som kommer, allt gammalt som ska ändras. Har ni märkt det? Allt ska vara woke och transsexuellt. Varför kan ingenting få vara makrillburken? Konsov. Konsov-aktivt. Varför inte? Äh, jag tycker det är så jävla dåligt. Det är låg stil. Det är, låg stil. Det är riktigt, riktigt låg stil. Eh, jag tänkte inte bli så lång idag som Christer säger. Utan jag ska bli kort, lång, kort. Vänta på lilla Anna här. Jag måste föra förbereda lite saker. Hon vill gå på ett ställe här på Mölle han hon har hittat. Eh, som tydligen ska ha fantastiska plankstekar. Plankstek som vi säger i Jobro. <laughs> ja, och sen blir det filmtime ikväll. Jag har tittat ut ett par filmer som vi får slåss om. Eller så ska vi se en serie, jag vet inte riktigt. Först ska jag ta en öl, slappna av här nu och checka in V75. Lite hästar från Jägers. Hade gärna varit på Jägersro i eftermiddag och ikväll men det är så att det är kallt. Det är sol men det är fan kallt. Jag var nere på ribban och gick lite innan. Och det blåste av helvete, det är ingen hittas. som... Jo, nu vet han jag har nämnt innan den här eh, Turley Talks. Dr Steve Turley. Jag vet inte ens om jag vågar säga hans namn på min kanal. En sak ska jag säga. Det är, gäller alla er som kämpar med era YouTube-kanaler. Alla ni som har AdSense-konto och får in pengar. Alla ni som är på väg dit. Kanske arga utlandssvenskar har kommit igång, vad vet jag? Eh, det är verkligen, verkligen, verkligen en osäker inkomstkälla En mycket, mycket osäker inkomstkälla. Den här doktorn, han är väl ingen doktor, jag vet inte om han är doktor i sådana fall, men Steve i alla fall. Han, har, han är ju väldigt konservativ, han är en Trump-supporter och, och han är extremt kunnig, han har en bra plattform, han är väldigt eh, seriös med sin kanal, han har... Eh, e ...mailadresser, han, han är med på Twitter, han är med på Getter, han är med på Rumble. Så man kan följa honom överallt. Och han har haft liksom seriösa program. Han gör typ 12-14 minuters avsnitt, ibland flera gånger om dagen och säger bara fakta för att verkligen bara sanningen om demokraterna, republikanerna, USA, eh, allting, eh, pandemin, eh, spolarvätskan. Han säger ingenting han inte vet. Och det han inte vet, då säger han att eh, det här känns konstigt, det här känns märkligt till exempel. Han är fanta med avpengadiserad på tuben, utan att han vet om att han har gjort någon skillnad på alla dessa år. De har bara tagit bort Hans inkomstkälla. Hände inte det dig Bernmark? Hände det dig också Esten, Eller Hade du aldrig kommit igång med det? Då? Jag tycker det är fruktansvärt att eh, folk har jobbat och byggt upp sina kanaler i många, många år. Har tusentals prenumeranter. Får sina eh, utbetalningar kring den 23 av Google varje månad. Och så får minsta lilla, i det här fallet vad jag förstår, utan ens reella skäl och varningar och ingenting, plopp! Och är man då avpengadiserad, då kan man nog inte bli det igen, tror jag. Dan Bongino också. Um, en, ett stabilt ankar på Fox News. Han har sin egen Dan Bongino-show. Och den ligger också på Rumble och Getter och så vidare. Helt bortpengadiserad. Det är som Alexander Lukas sa till uh, Kalle Anka. Känn ixen på dixen. Har du problem med pixen? Ah, ah. Han rättar alltid i kalanken har inte inte fått låna pengar från Anka. Joakim från Anka. Ja, ja, nej, det är... Man måste se till verkligen att skriva brev till Google i USA, Google i Irland framförallt i vårt fall. Och Google Sverige, Stockholm då. Och verkligen skriva. Jag vill ha svar på detta. Vad får jag inte säga? Vad får jag inte lägga upp för bilder? Vad får jag inte lägga upp? Hjälp mig. Jag förstår inte era när jag läser dem. För varje gång ni gular mig jag blir jag grön efter sju dagar på precis alla avsnitt. Så efter närmare granskning, grattis! Ditt avsnitt är godkänt för reklamintäkter. Jag är blåst på en vecka varenda gång. Varför gör ni så här mot mig och Christer och alla andra? Varför? Vad är meningen med? Vill ni bara betala ut mindre? För jag har reda på en sak. Det är inte sant, vad jag förstår i alla fall, som vissa säger, att Google får reklampengarna. För det är ingen reklam. Varje gång mina avsnitt är gulade så säger min morsa och andra att det är ingen reklam. De avsnitten. Så att det finns inga reklamintäkter då, därför att det handlar ju om att företagen inte kan annonsera. Det når inte ut reklam på de avsnitten, för det är inget annonsvärdigt innehåll. Så att eh, de förstår ju även för sig själv om man nu sa så. Många veckas nivå, men vi är ju väldigt många kanaler runt om i världen som dolar gula eh, Så att jag förstår inte den punkten, så den frågan ska jag ställa varför de gör så. Och jag vill veta, vad är det för ord eller för meningar eller för ämnen eller för bilder som jag inte får lägga upp? För att om jag kollar att ett program i USA är grönat. För att jag har ju kontakt med vissa så att jag kan kolla om de är gula eller grönade. Om jag då tar samma bildspel, samma foton, samma texter de har haft. Hur kan jag bli gulad om de inte blir gulade? Det är frågor som jag ska ställa mig som är väldigt, väldigt obehagliga. Det tar oerhört lång tid att komma upp till inkomster på Rumble. Det kommer säkert ta ännu längre tid på, på Getter och Locals och på Truth Social med Trump. Jag tror att Trump kommer berätta lite om de här långa köerna de har till Truth Social. Eh, om ni följer Right Side sent ikväll. trump rally i Selma, North Carolina, börjar klockan cirka 7.30 eh, amerikansk tid, PM East Coast. Det blir alltså ett halv två i natt här söndag morgon. Då. Men redan vid åtta, nio ikväll svensk tid, kan ni, om ni har right Side Broadcasting Network, Right Side News då, bara Rightside, räcker att ni skriver på App Store eller om ni har eh, något annat än iPhone, Android-systemet då, så laddar ni ner Rightside, så kan ni följa där alla intervjuer, har de här underbara programledarna för Rightside, de här unga människorna, och någon är medelålders, en svart kille, en snygg och tjej och den här killen som har hand om det. De får intervjua Trump, de intervjuar alla i kön på väg till rallysen. De snackar med dem, frågar hur de röstade, vad de kommer att rösta på, varför de gillar Trump och varför de vill se honom bli president igen. Och, och då frågar de också folk, är ni med i Truth Social? Vad tycker ni om den appen? Och så vidare. och Så vidare. Så ni som har det här USA-intresset, se det. Efter att det här, det här rallyt har varit, så på måndag kommer jag göra avsnitt fyra med Barry på vår nya amerikanska kanal. Ni som ännu inte har hjälpt oss att prenumerera där, vänligen gör det. Ni kan gå in på mitt förra avsnitt, TV Tim Sweden, och klicka på länken där och se avsnitt tre av Social News Network TV with Tim Berry. Den kommer att växa den kanalen så det knakar. Vi är redan uppe i nära 300 prenumeranter, så var snälla och hjälp oss med det så vi kommer över de här stackars Tusen så fort som möjligt. Jag ska börja köra lite fler lives själv på vardagar och, och, och även på helger. Ibland kommer jag bjuda in folk som jag vill ha med. Jag tycker det var väldigt bra avsnitt med Håkan, Öysten, Arjo och Vi har på något sätt blivit ett, ja vad ska vi säga, det är en grupp som funkar tillsammans. Det blir bra kommentarer, folk gillar den uppsättningen ser jag. Så jag vill försöka köra på det och är tacksam så länge de vill vara med mig på mina lives. Men jag kommer också börja köra lite ensamt, lite solo eh, Som Arje kallade direkt direktsändning. Det är faktiskt klockrent, för det är faktiskt direktsändning. Vadå live? Jag kommer ihåg när jag var liten så sa man eh, så sa man så, det kommer konsert på TV ikväll, det är live med Bob Marley. Eller någon annan då, när man var mindre. Så, så sa alltid min vad du är live? Det heter levande. <laughs> det är Bob Marley levande. <laughs> jag nu är det ju inte det, men <laughs> fattar vad jag menar. Hur som helst. <laughs> um, jag vill återkoppla bara till det här med SD som avslutning. Att, uh, jag har inte bestämt mig för om jag ska rösta på SD eller inte. Eller på AFS eller någon annan. S kanske bara? S är lite lättare än SD. Det var ett S då Nej men uh, seriöst talat. Um, det händer mycket här nu inför valet. Så man får faktiskt se vad de olika partierna gör. Vem vet, vi kanske plötsligt vill ha in L igen i värmen, det vill säga att de då får stanna kvar i riksdagen. De kanske ändrar på sig nu Nu, nu behöver inte vi ens döpa den här nya partiledaren, eller programledaren. Vi behöver inte döpa han, därför har SVT redan gjort, till Svenne Banan. Kan ni fatta? Glöm nu inte det, alla som ser detta, att Els nya partiledare heter Svenne Banan. Döpt så av SVT. Är det inte fantastiskt? Och Ygeman har jag döpt till Blygeman, det vet ni. Han är Blygeman. Stilettklacken Ebba. Skallerummen Kristersson, jag tror det är swexit som har döpt han till det va? Eh, sen har vi ju bägen, baggan bag har vi väl allihopa sagt, bag Eller i alla fall maggan Men eh, sen har vi då Dagosta Stalin. Det, det vet jag inte vem som har myntat, men jag sa så i alla fall. Och eh, stenad vi, det är definitivt Kristoffer. <haha> stenad vi från Liman förstört halva Malmö. Ja, det är för jävligt, som vi sa i För jävligt. Tji att vi ska ha MP i eh, riksdagen. Fy Ja, i alla fall. Eh, så att vi får se vad som händer där med det. NATO-frågan. Jag är, jag är känslig för den. Det är nästan som man... Eh, jag vet inte var jag ska stå när alla är emot NATO hela tiden och så snackar med andra som är för NATO. Och nu har ju bestämt sig. Jimmy har ju sökt nu, i alla fall om de inte ljuger på Svennebanan-kanalen att ja, vi kan faktiskt kalla hela SVT för Svennebanan. Det är helt sjukt va? Att SD då har bestämt sig för att vi ska med i NATO. Jag säger så här, jag vet inte faktiskt. Vad tycker ni? Men skriv inte bara att vi ska inte med i NATO. Skriv varför ni inte tycker det i sådana fall. Jag känner, jag är, jag är liksom tvådelad här. Eh, jag är som en pyton och som är dubbel. Jag fattar inte liksom. Går vi med i Nato är vi väl garanterade ett skyddsnät i form av en paraply, en umbrella som räcker över hela jävla Europa och vi som är med då i Nato, inklusive USA. Händer någonting så bla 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 är vi garanterade ett superskydd. Och behöver inte oroa oss för någonting. Är det inte så? Alltså, det är ju så de känner ju. Eh, Baltikumländerna, eh, Danmark. Norge vill också med något va? Varför är de är inte vi då? Varför, varför, varför är inte de liksom i sådana fall negativa så som nu de många här på tuben är? Eh, för det negativa är ju inte bara kostnader. Alltså det negativa måste ju vara i sådana fall att man är orolig för att, om går vi med i Nato nu med Finland, till exempel. Då blir ryssen sur och det är större chans att de attackerar oss. Men det kan de inte vara. Det måste väl vara lika mycket mindre chans att de attackerar oss om vi är med i Nato. För att attackerar de oss, attackerar de ju hela Nato. Det är ju så hela det paraplyet är uppspänt ju. Så om vi bortser från kostnader och annat. Eh, hela jävla USA och EU, bortsett från all korruption och skit och globalister och allt vad det snackas om. Bortsett från det så finns ju Nato här och det kommer agera vad vi än tycker, och säger och vill. Varför inte vara med i det så att man slipper oroa sig? För som det är idag är vi ju Ukraina ju. Kommer russen och tar Finland och oss. Så får vi inte den hjälpen. Då blir vi ju ett nytt Ukraina med lite bara. Eller har jag fel? Det är så jag uppfattar det i alla fall. Och... Ehm, varför skulle inte han ta oss nu då snart? För han har ingen kapacitet till det nu som jag förstår det, utan Nux. Och så sa någon då, ändå, om går vi med i Norto så kommer ryssarna sätta fullt med pangpang -pang och kärnvapen vid finska gränsen. Yes, so what? Det har de väl säkert redan. Plus att de kan ju inte använda det sen ändå, det är ju bara en avskräckande eh, teknik eftersom eh, annars har de gjort det för länge sedan. För skjuter de så skjuter vi och skjuter vi så skjuter de. Det är ju det som är grejen. Peace through strength. Så jag vet inte, jag sa att jag är tveksam. Jag vill gärna lära mig mer om varför vi ska gå med i Nato. Och jag vill lära mig mer om varför vi inte ska gå med i Nato. Just nu är vi inte med i Nato. Men vi har ett samarbete med Nato som nästintill är lika djupt som att vara med i Nato om jag förstår det rätt. Bara det, vi får ingen hjälp av dem. Om vi blir attackerade av ryssen. Som jag förstår det så har nu då ryssen bestämt sig för att de ska helt enkelt göra en megamanöver alldeles snart och ta hela Donbas stänga till Mariupol, hamnen, eh, behålla Krim så att säga, ta den biten och eventuellt tillfälligt nöja sig där. Så blir det någon sorts fred sen som inte kan stämplas som en fred på ganska länge. För de vill kunna ha det öppet att bomba lite då och då. Så vi ska leva i en osäker värld. Ukrainarna som vill flytta hem igen till Ukraina till den delen, alltså antingen i den delen eller utanför den delen i andra städer. De kommer hela tiden vara nervösa att det när som helst kan komma Kom in bomber och raketer igen. Och ni som skickar mail till med mig, titta på den här länken, titta på den här länken, titta så hemska de ukrainska soldaterna är. Jag eh, sa så här, de ukrainska soldaterna, ett, hade inga att vara hemska mot i den stora delen av Ukraina innan Ryssland startade denna invasionen. Att det finns separatister, grupper, nazister på ostsidan som har dödat ryssar, ja men ryssar har dödat lika mycket, många av dem. Och intressant det som någon så om dagen, att hur mycket har Putin gjort de senaste 15 åren för alla ryssar som blir förnedringsrånade, mördade och slaktade i andra delar av världen där tydligen ryssarna har väldigt mycket problem. Inte ett skit. Han har inte hjälpt ryssarna i Baltikum ett skit och gett dem en fristad i Ryssland, jobb, inkomster och, och så vidare. Han skiter fullständigt i civila. Han vill bara ha sin makt, han vill ha sitt Stor-Ryssland, han vill ha det. Och går inte det så vill han ha så mycket som möjligt av Ukraina för att kunna sätta en ny gräns mot Nato. Det är det han vill i sådana fall. Det är så jag ser på det hela. Okej, okay, nu har jag babblat av mig för idag lite. 27 minuter, herregud det här var ju mycket längre än jag hade tänkt. Jag lägger upp detta nu här och sen ska jag se Arsenal Brighton och sen är det V75 som sagt. Hoppas ni får en trevlig lördag allihopa. Så eh, ses vi snart igen. Jag har på känn att det blir med Tim imorgon. Och även med Timpan. Men jag vet också att Timoteus är på väg till Pluto från Mars. Att, uh, han kan rent var landet. Så uh, det blir information därifrån sen också. Jag sa som de sa till mig jobb på kasin, och de som följer mig som jag träffade. var ganska intressant. När vi sa hej jag skulle gå så tittade de på mig så sa de tv Sweden Peace, Love and Understanding. Så jävla underbart. Tack och hej, leva på steg!